Ja, välkommen till den här föreläsningen i maskinnära programmering i C. Om vi kort jämför C med andra språk, framförallt Java. Så i Java har vi objekt, referenser, vi har skräpsamling eller garbage collection. Vi har bytecode, för det är ett språk som exekveras av en virtuell maskin och ett väldigt starkt typsystem som många tycker är bra med det här. Jämfört med då, om vi jämför C med det här då, så har vi inga objekt. Vi har pekare istället för referenser. Pekare är egentligen bara en adress i minnet. Vi har uttryckliga allokerings- och funktioner för att allokera och deallokera minne, malloc och free. Det är ett maskinnära språk och stöd för enkla datatyper och i någon mening ett visst stöd för att bygga upp lite mer komplicerade datatyper, men definitivt inga typ av objekt i alla fall. Och sen ännu lägre nivåer av då assemblerspråk där vi inte har några typer alls. Vi har adresser i minnet, ingen inbyggd felkontroll, utan allting får skötas av dig själv. Och normalt sett så ska du inte behöva programmera i assembler, men det är väldigt bra att veta hur den nivån fungerar i vilket fall som helst. Den här föreläsningen kommer att introducera då C som består av ett antal block och kommer att introducera C enligt olika aspekter här. Vi kommer att börja med enkla datatyper och datarepresentation, framförallt heltal och flyttal, som är en modul. Nästa modul arbetar med mer komplicerade datatyper som struktar och arrayer, vektorer. Sen har vi en modul som handlar om satser och block som kan vara lite speciellt när man är van vid Java. Och inte minst den fjärde modulen som handlar om pekare och pekararitmetik som är mycket speciell för C. Och sen slutligen så avslutar vi med lite granna om hur globala och lokala variabler allokeras på stack och heap i sista modulen här. Vi har ganska många exempel med handöversättning till assemblerkod, och då använder vi genomgående NIOS2s assemblersyntax. NIOS2 är ju en processor från Altera som är speciellt gjord för att implementeras i FPGA-kretsar. Den rekommenderade litteraturen för det här är dels det här häftet C för den som kan Java, som kan hämtas hem som PDF från länken som kan se på skärmen här. Tips för att läsa mer. Vi har Bildtings Skansholm, Vägen till C. Och inte minst Kernighan Ritchie, The C Programming Language, som är liksom den som många av oss har börjat med när vi lärde oss C. Den är lite gammal just nu. Vill man ha något modernt och som går igenom inte bara C-kod som så, utan allmänt hur man skriver effektiv C-kod och information om den senaste C-standarden, kan jag rekommendera Writing Efficient C-Code. Det är Jonas Skeppstedt och Christian Söderberg på Lunds universitet som har skrivit den här boken och kan varmt rekommenderas. Så, första jämförelsen här. Ditt första C-program. Okej. Det här är det kvintessentiella C-programmet Hello World. Det finns med i Kernighan Ritchie boken, men i lite annan form så här. Okej, alla program i C börjar med funktionen main. Det är där programmet börjar. Argc och argv kommer jag egentligen inte nämna mer än nu den här gången, men det är sätt att föra in parametrar och argument till programmet som kommer från kommandoraden när man startar programmet. Argc, kortfattat, argc innehåller antalet parametrar och det första då är första parametern är namnet på programmet självt. Och argv då är en vektor med teckensträngar där parametrarna till programmet är separerade med blank steg. Men det är överkurs för den här modulen. Bara som jämförelse finns det då liksom motsvarande program i Java där man måste deklarera en klass och filnamnet ska ha samma namn som klassen och så vidare, som ni som programmerar Java vet. Men även här förekommer då ordet main som för att liksom
hitta den startpunkt i programmet där allting börjar.